Idag är det precis 25 år sedan Sverige fick en andra tv-kanal och då sändes också Rapport för första gången. Här följer nu en liten tillbakablick på några nyheter som dominerat och några personer som varit med och berättat om dem. Rapport 25 år. Över 10 000 sändningar, över 1 miljon nyheter. Ett idogt arbete, dag som natt, har serverat oss dygnet små och stora händelser. Så idag, för en kort stund, möt några ansikten igen, möt några nyheter igen. Som 1970, ett år då vi talar om att Sverige förlorar mot Sovjet med 4-2. Att midikjolen gör kvinnan 10 år äldre och att på Stadsteatern i Brås spelas Flamingoträsket. Samma år. Eftersom tv-nyheterna innan var så stereotypa så hade man chansen nu när Rapport kom att göra både bildmässigt och journalistiskt yvigare saker. Vi kom in i Bangladesh precis när det hade fallit. Och då var de inte särskilt milda mot kollaboratörerna som hade sympatiserat med den tidigare regeringen där, utan de hängdes upp i fötterna och man stack in spikar i bröstet på dem och cigaretter i munnen och lät dem dö långsamt. Men jag hade svårt att se de där bilderna själv efteråt. Jag undrar om jag ska kunna se dem nu. När Rapport började, det var ungefär vid den tiden då Vietnamkriget blev den stora händelse, den stora utveckling som det blev i Sverige, kom att spela en central politisk roll. Och där bidrog väl vi, även om kanske de avgörande händelserna hade inträffat redan några år innan. 1973 sandalettklackarna, decimeterhöga midjorna getingsmåla och i Norrköping sätter Stadsteatern upp Kungens rosor. Och här kommer rånaren. Rånaren har givit upp. Han leds i handklovar med fäst vid två. På torget här så ropar man. Det var en sån där händelse som faktiskt man upplevde, men dagen efter så gick man nästan tillbaka till bandet för att se hur det var. Man ville, och då, ja visst, så levde man upp igen själv. Det var en militärkupp 1973 mot presidenten Salvador Allende. Och jag arbetade då tillsammans med fotografen Leonardo Henriksson. Vi hade arbetat ihop i många år. Vi hade täckt ungefär, jag tror, 16 statskupper tillsammans. De hade skjutit på oss många, många gånger och försökt att döda oss. Vi hade varit arresterade många gånger. Vi filmade på gatorna när militärerna stormade presidentpalatset i Santiago. Och en militärpatrull dök upp och de sköt honom. Han föll omkull och jag släpade honom bakom en husvägg och fortsatte att skjuta. Och jag höll hans huvud i mitt knä och torkade hans ansikte. Och så vaknade han upp och så tittade han på mig förvånat och så sa han: "Janne, jag dör", sa han. Lägg ut! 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 Jag dök ner och tog mikrofonen. Vi tappade fullständigt kontakt med kontrollrummet och jag skrek och gapade: "Lägg ut! Lägg ut!" för att de inte hade hört och sett att det smällde. Va? Hela huset är sprängt. Halva åtminstone, säger en polis som just kommer springande. Det sprällde klockan 11 på kvällen. Och vi pratade till klockan 4. Och vi var inte säkra på om någonting hade gått ut. Men det gick ut alltihop. 1976. Sverige besegrar Västtyskland i VM-premiär. Paris lanserar åter minikjolen och Linköpings stadsteater sätter upp Småstadsbo. Nu kan ni titta på Kristina Jutterström och Olof Palme. Ja, Olof Palme,
Majoriteten av svenska folket ville alltså byta regering. Det satt då nästan en majoritet fortfarande av svenska folket och var oerhört besvikna, oerhört frustrerade och med en väldig vaksamhet på hur televisionen som hade bidragit, så är det alltid, tycker man, självklart till att Socialdemokraterna hade förlorat. Jag fick ganska mycket kritik efter det. Ja, den här sockerfabriken i Islamabad i västra Iran bombades. Man diskuterade kvinnorna och kvinnans roll på Rapport och så vidare. Och ja, de ville helt enkelt att det skulle komma ut någon kvinna i ett yrke som hittills hade varit mansdominerat. Folk håller garden nere på ett helt annat sätt när de möter en kvinna än när de möter en man. Det är lättare, tycker jag, att få kontakt med alla slags människor, både politiker och vanligt folk, när man är kvinna, det tycker jag. 1981. Sverige tar silver i hemma-VM. Världsrekordet i kast med bröd, kavel passerar 55 meter. Uppsala Gävle stadsteater sätter mod i arkipelagen. Fisk är äckligt, det säger alla barn. Fisk går inte att äta. Prognosen den här gången är att skillnaden kommer att bli ännu mindre. Som programledare så bör man ju ha rätt att visa att man intresserar sig för det som sägs. Alltså. Och det är ju klart att man har man intresse av det man håller på att berätta om, så syns ju det på folk. Och det är den enda förklaringen till jag har till skillnaden mot andra. Alltså. Skillnaden med att läsa upp och presentera någonting. Alltså. Så här. Och det är bara, det är inte alldeles utomordentligt. Kan vi få titta på det? Kanske vi kan. Och jag sa att det är väl bara att plocka upp det här brevet och läsa det så att alla dimmor skingras. Men han sa att det gör jag inte. Ni får lita på mig, på mitt ord. Jag är statsminister och jag talar sanning. När han gick från magasinet så sprang jag efter honom, sprang trappen ner och sa att ska du offentliggöra brevet så ska det vara i magasinet. Halva svenska folket. Han höll ord och kom till magasinet och han läste brevet och vi kunde alla höra vad han sa. 1986. Sverige spelar 4-4 mot Finland. Kungsgatan i Stockholm dukar smörgåsbord på 729 meter. Och Borås stadsteater sätter upp Det blindas konsert. Några skäl till varför Annika van Gilswijk... Någonting hände, jag kommer inte ihåg nu vad det var, några minuter före 7:30. Och jag slängde mig på telefonen, jag fick ihop så att jag ändå kunde berätta den här historien. Jag hade en snygg grå t-shirt, grovstickad, och jag gick ner och så talade jag med studioreporten och berättade precis vad jag visste. Och det var ganska korrekt och så vidare, och sen gick jag tillbaka upp på redaktionen. Och där lyste telefonerna så här. Och det enda som folk kunde komma ihåg, det var hur jag var klädd. Folk var uppriktigt förbannade och menade att så där kom man inte inklafsande i deras vardagsrum. Statsminister Olof Palme är död. Jag minns att när jag uttalade de här orden, jag satt med manus i handen och berättade att Olof Palme är död, han är skjuten. Det är när man uttalar dessa ord av stor dramatik som man nästan först själv begriper vad som har hänt. Enligt de uppgifter vi har träffades Palme av två skott i bröstet. Äntligen här reste sig folk och tog sitt öde i sina egna händer och bröt upp från de här diktaturerna. Det var en härlig upplevelse. Och då jobbade man ju hela laget i glädje hela tiden. 1990. Sverige besegrar Norge med 10-0 i en träningslandskamp. Craig Shergold i London sätter världsrekord med 6 miljoner vykort. Och Kronobergsteatern i Älmhult spelar Din stund på jorden. They leave the Victor Verster prison. Hade jag då turen att vara där när han marscherade ut ur fängelset. Alltså denna man som man inte hade sett på 27 år. Man visste inte hur han såg ut, man hade inte sett en bild på honom, ingenting. Och så kom han ut helt obruten och en riktig ledargestalt och förvånad världen just genom att han var så pass oskadad. Och till sist en före detta konsumentreporter och skönsångare som idag känns igen som Rapport ansikte. Så bruna vi är och alla tre. Korinter till ögon och hattarna på sne. I feel good.
I knew that I would. I feel good. I knew that I would. So good, so good. I got you. Sånt vill man, som ni förstår, helst glömma. Men det mesta från alla dessa rapportår minns jag med blandad sorg och glädje. Och framförallt med påtaglig stolthet. Att göra nyhetsprogram i tv, det är ett lagarbete. Och det är många, många som inte syntes i den här lilla tillbakablicken som har betytt och betyder mycket för Rapport. Och förhoppningsvis så betyder resultatet av mödorna något för er också.